Mitt forskningsområde är yrkespedagogik och mitt forskningsintresse handlar om lärande och yrkeskompetens. Jag undervisar på yrkeslärarprogrammet och främst blivande vård- och omsorgslärare. Det jag hoppas med min undervisning är att studenterna ska få med sig verktyg så att de i sin tur när de möter elever kan ge dem möjligheter att bli en kompetent vård- och omsorgspersonal.